Tjenare, jag heter Andreas Ståhlberg och jag är Sveriges starkaste knäböjare och ni lyssnar på Markstyrka. App, app, app. Mitt namn är Mehmet Kaya. Det är jag som är Sveriges starkaste knäböjare. Lyssna inte på Andreas, han är full av skit. Markstyrka Radio. Varmt välkomna ska ni vara till Max Styrka Radio avsnitt 98. Fast det är ju kallt nu, då var ni för snö. Nej. Jo, så det blir kallt och snö blandat. Inte snö nu, det har som varit så gött ute. Ja, men så blir snö blandat och grann sagt nu på radion. Nej. I helga. Nej. Usch, det är äckligt. Vad brun jag blivit här. Ja. För jag har varit ute och pluggat. Ja. Brun utan sol och smör lite med. Nej, det blir inget med det. Grillat har man gjort och legat i solstol och pluggat. Och ja, det syns. Att jag har legat i solstol och pluggat. Grillat och ätit mycket sås. Ja, sås. Mycket sås. Det blev lite sås idag. Ja. Gott. Mycket sås. Jaha, läget med dig då? Jo då, det är bra. Mm. Det som knakar här, det är ju din stol. Som... Nej, det är dina gamla pensionärshöfter. Nej, det här är någon fåtölj som verkar som att den är gjord på... Vet inte, 1600-talet eller någonting. Ja, men den låter aldrig någon annan sitta. Tyst med dig. Tjock. Den är sopslut. Du är sopslut. Tyst med dig, sa jag till dig. Så trött. Ja, vi har ju lite bakgrundsljud här. Det är ju dina döttrar som är här. Ja, vi spelade in det lite tidigare. Ja. Och frågan i huset inte hemma. Nej. Det, så men att det får ni stå ut med lite barna, fötter och skrik och så här. Tjursim. Så blir det. Ja. Barnen är ju vår framtid. Ja, det är sant. Ja, vi får hoppas det. Så här, att de får några välbetalda jobb och så där, kan försörja oss sen. Ja. Nu till helgen då. Yes. Det är ju en böjtävling. Ja, det är det. Som Andreas Ståhlberg har dratt ihop. Ja. På tal om såna här starka jävlar som kör knäböj då. Mm. Vet du hur man ska göra för att bli stark i böj? Man ska väl träna böj. Ja. Antar jag. Äta sås. Mycket sås. Mm. Och sen så... behöver man ju lite två förutsättningar till. Ja. Eller tre förutsättningar. Det ena är en bra rack. Ja. Och det andra är en skivstång. Ja. Och det tredje är ju såna här vikter du kan lägga på stången. Ja. Och frågan är då, vart köper jag det här? Det kan du köpa på gymkompaniet.se. Ja! De där har kan det. Du köpa. Mm. Så kan du köra böj till en förbannelse. Ja, så man kan ställa upp och försöka vinna över Ståhlberg då, bland annat. Ja, så kan man få sparka på pilatesfotbollen och få en bild på honom. Mm, precis. Man skulle aldrig sparka på honom personligt, Forsmark. Nej, absolut inte, Forsmark. Nej. Det skulle jag aldrig göra. Nej, nej. Nej. Gymkondit.se. Ja, in och köp. Yes. Han har bjudit in Mehmet och Nedsmin för att se om han är starkare än dem i knäböj. Ja. Tror han är det? Det återstår att se. Ja. Ska vi ta och ringa upp han? Vi ringer upp. Wing it up. Ska vi få lite sådana här fräna ljudeffekter här då? Ja. Ja, vi tar här ljudeffekter. Vi tar fram så och så. Och så slår vi numret till han här då. Då ska vi se här. Ett skitlångt telefonnummer. Ja, det var det. Här kommer han. Ja. Max Styrka Radio. Då har vi ringt upp Andreas Ståhlberg. Tjena. Tjena grabbar, läget? Det är bra. Det är fint. Hur är du själv? Jo, det är bra. Jobbat mycket och sitter faktiskt i bilen nu och är på väg till ett ställe. Men det var kul vi kunde klämma in en liten lucka så vi kunde snacka lite. Ja, det är gött. Är du sliten nu då? Jättesliten. Jag har jobbat och knäböjt för mycket. Är det en bra uppladdning nu då när du ska visa vad du får? Ja, men det... Jag tror inte jag behöver vara i min absolut toppform för att slå de där två. Nej. Du bjöd in folk med omsorg så. Jo, men det var inte mitt fel. Utan det hela började med att Janne Salmela som jag tränar med kommenterade på Mehmets Instagram på något klipp där han böjer 300 kilo. Det var så jag fick nys om honom. Jag visste inte vem det var innan. Och då kommenterar han, kung Mehmet, Sveriges bästa knäböjare. Och, aj, aj, aj. Ja, och samma dag så ringer Nedsmin till mig och säger att hans känslor har ju liksom blivit sårade. Han tyckte inte om det.
Och det var där idén föddes då. Ja. Så jag såg till att det här kommer hända då. Så det är jättekul att båda tackar ja. Ja. Nedsmin sa till mig en gång att nu är ju han Sveriges bästa marklyftare. Mm. Eller han har svenska rekordet i marklyft. Och då så sa han att det är ingenting mot hans böj, knäböj då. Den är ännu bättre än marklyftet har han sagt. Och det här var innan tävlingen nu, kan jag bara meddela. Ja. Det var kanske ett halvår sedan. Ja, man ser ju inte honom böja så jävla tungt i och för sig, men han prioriterar väl inte böj. Men jag vet att han är vrålstark och förmodligen starkare än mig där också. Men det är väl det som gör att man blir lite taggad och har mer att kriga för liksom. Ja, men vad ska du skylla på då om de vinner över dig nu då? Ja, det är en försäsong. Jag är inte som starkast nu liksom. Jag får väl trycka på den punkten. Ja, Nedsmin är mycket tjockare och med jo, men han har ju böjmage liksom. Jag är ändå synliga magrutor när jag vaknar på morgonen, så det är ingen viss skillnad. Mehmet, han är liten och söt, eller vad du säger? Ja, men det är ju, han är ju en liten pojke jämfört med oss. 23 igen. Ja, han väger och mycket mindre med, va? Ja, det gör han. Han har ju absolut inget att förlora på det här. Nej. Så, å andra sidan är ju detta hans gren på något sätt, ja. Ja, ja. Jo, men det var ju, Janne tyckte han var Sveriges bästa knäböjare, så nu får vi se om han är det. Ja. Hur kommer tävlingen gå till nu då? Kommer ni köra för max eller reps, eller vad kör ni? Grejen är, vi har ju alla tävlingar som kommer nu, och liksom, det vore inte så bra om någon av oss skadar sig liksom. Så nej, vi har kommit överens typ att 300 kilo låter som en vettig vikt att köra reps på, helt enkelt. Mm. Hur många reps kommer du köra då? Ja, så många jag behöver, känner jag. Alla reps kommer du köra? Ja, och sen om någon hamnar på samma reps, säger vi. Vi säger att jag och Nedsmin gör 8 reps var. Då kommer man ju ändå se vem som gjorde dem lättare liksom. Det går ju också att bedöma så. Så då är det inte så här kroppsvikt avgör eller något sånt? Ja, men det, vi tävlar ju strongman. Det kan vi inte börja prata om här. Så. Men vad vinner den som vinner då, förutom äran? För någonting måste du skrapa ihop, eller? Ja, tyngre skulle ju skrapa ihop lite priser. Ja, okej. Okay. Så det är lite kosttillskott och sådär? En proteinburk och klapp på axeln liksom. Ingen ja, på koll just för att de nej, alltså de ställer upp för att det är kul liksom. Det är ju inte VM det handlar om nu heller. Det är viktigare. Ja, det är viktigare. jag kanske borde ha fixat några pengapriser eller något. 20 000 till vinnaren. Nej, men vi har liksom ingen domare så heller. Det är bara att ja, alla vi böjer väl ganska djupt och regelrätt och sådär. Och sen kommer det bli ett bra tryck och mycket folk som står och skriker och hetsar. Och vi ska filma det och lägga ut det på YouTube också. Så det blir framförallt kul alltså, hur den går. Ska du ha med ditt paraply här då, som du hade på ett filmklipp? jag kan ha med det om ni vill det. Jag har på det där med tävlingen. Men sen tänkte jag också att du kan ju säga i efterhand om du vinner. Då kan du ta fram ett kuvert. Här är vinnarpengen då. Ja, exakt. Och sen behöver du inte ta fram det om du inte vinner. Här är 50 000 som var till vinnaren. Ja, till mig själv. Ja, synd grabbar att ni inte. Så. Ja, men det är ju härligt. Men jag tycker de här videorna som du lägger. Du har ju varit mest aktiv med dem ju. Du menar de här där vi hånar varandra eller? Ja. Oh, men den sista som Nedsmin la upp, den var ju lite svår att matcha faktiskt. Där fick han till det, måste jag säga. Den har jag missat. Ja, men han går in på toaletten och säger att han ska mata sina kompisar. Och i pissoaren har han skrivit ut en bild på mig och Mehmet då. Då ska han pissa på oss. Jag har lagt ut den och Tyngre har lagt ut den också, så ni kan kolla på det. Sen. Ja. För jag tycker den här, när du klappar bollarna och tittar så söt och så bara dyschar som spann. Och det här skriket med. Titta lilla Mehmet, vad söt. Dysch! Ja, det var.
Viktor på Tyngre som hjälpte mig redigera det där. Att ansiktena skulle följa med och sådär. Så jag la ju ändå ner lite jobb på det liksom. Ja, du har haft en hel så här stabb nästan bakom dig då. Så här, lite produktionsbolag och grejer. Ja, det är ju viktigt att förnedra tycker jag. Ja, ja, och sen det är stort detta. Ja, ja det är det. Det är ju alltså, ingen har ju gått liksom easy on each other. Det har ju varit ganska hårda personangrepp tycker jag. Ja, ja. Men under helt lagliga former, Forsmark så att säga. Definitivt. Ja. Ja, men sen kanske det är rätt låg nivå också. För jag kan ju liksom minnas bara att jag kommenterar enbart Netsmins utseende liksom. För jag har inget annat att komma med. Nej. Starkt, men det kan man inte ta ifrån. Sen har han faktiskt hållit på och dratt sig ur här också ett par gånger. Ja, precis. Han fick ju problem med ryggen, men det grundade sig liksom inte riktigt i bara det, utan hans coach Belzac var ju inte så positiv till hela det här gippot då. Så det var väl att han är ingen självständig man helt enkelt som kan ta sina egna beslut. Så jag fick ju ta ett allvarligt snack med han och sen höll han ju med då att när han har varit med och hetsat och dratt igång det här, då kan inte liksom han dra sig ur bara. Nej, det går inte. Eller... Är han lika hårt hållen som Tryvall då? Ja, förmodligen. Ja. Som Tryvall. Och då när jag berättade det för Mehmet, då sa han, då kallade han Netsmin för Belzacs bitch. Och du får ju kontra med att du klipper in en bild på dem var och sen gör du tvåan på dem. Ja, jag ska skita på dem istället. Ja, det är ju en dag kvar. Imorgon kanske det kommer upp något. Ja. I sista stund så att ja. Nej, men det blir intressant alltså. Ja. Det blir det. Men det här klippet som när du går med den här fina trikon och paraplyt, vad kommer det ifrån? För det var också fruktansvärt roligt. Jag har ingen aning. Det var en polare som bara ville larva sig och han har massa idéer då på så här random, bizarra klipp liksom. Ja. Och det tog ju några tagningar innan man satte den liksom. Man är ju för oseriös. Ja. När är det vi ska bänka oss nu då framför datorn? 14.00 så kommer de i alla fall att börja livesända. Vi är ju där lite tidigare såklart och sen kommer ju tre stycken som sagt använda samma böjställning som är höj- och sänkbar såklart då. Så vi har ju roddare som kommer hålla på med det, men det kommer ju ta en stund alltså. Alla uppvärmningslyft fram till den vikten då. Och eftersom det är jag som har bjudit in alla då, så blir det väl säkert jag som får börja, tänker jag. Det är väl det mest rättvisa då, så att jag får sätta ribban då. Mm. Gillar jag inte. Men då är det klockan 2 då. Då börjar ni värma upp eller börjar ni lyfta på riktigt då? Nej, då är vi nog fortfarande i uppvärmningsfasen då, så att jag har svårt att säga när det tyngsta blir, men kanske vi strax innan 3 eller något sånt där. Beror ju på liksom hur mycket folk hetsar liksom. Vi kanske hoppar över uppvärmningen. Gå direkt på. Ja, ja. Det är skitbra att göra det, Kall. Testa det. Ja, det är inga problem. Jag tål det. Frågan är om de två gör det. Neds min coach där kommer ju bajsa ner sig fullständigt. Ja, jag läste någonstans att de kommer få ett helvete. Ja, det kommer de få. De kan inte tro liksom att jag förstår att Neds min är självsäker liksom. Han har ju en böjkagge som ser ut att vara i nionde månaden liksom. Ja, det var ett snällt sätt att säga att han är tjock. Ja, han måste ju ha 300 kilo på bara för att komma ner i rätt djup liksom. Så fet är han. Så, då, jag förstår, men liksom jag går på ren vilja helt enkelt. Då har jag en chans ändå alltså. Ja, magrutan versus fläsk. Exakt. Och Mehmet är ju också vältränad tycker jag, så att han är bara en söt pojke liksom. Nästan som en liten skolflicka så.
Ja, jo. En stark skolflicka. Men vad väger du idag då? 157 vägde jag i morse i alla fall. Så jag har lagt på mig ett par, tre kilo just för den här duellen bara. Mm. Men sen när den är klar tänker jag skala bort de där kilorna igen. Så att jag ser bra ut framför spegeln. Ja, men är det sås då som har gjort att du har gått upp? Eller vad har din diet bestått av? Mycket ostbågar faktiskt. Vaniljsås är bra. Ja, det är gott. Och massa grädde i brunsås. Ja. Sen har väl en annan pizza åkt ner också. Sådär. Ja. Men annars äter jag ganska rent. Så att, men som sagt, det blir man inte fet av liksom. Så då kan man ju fråga sig vad Netsmin äter. Sås. Ja, förmodligen. Mycket sås. Han sa häromdagen när vi snackade att han har ju tappat aptiten och sådär och börjat få svårt, du vet, när det tar emot och svårt att äta. Och så frågade jag så här, hur många gånger om dagen bajsar du då liksom? Det kanske är uppstoppad så här. Han bajsar en gång om dagen, varje morgon, och då gråter han också för att det känns som att han går ner i vikt liksom. Så, du måste börja skita oftare för att kunna äta oftare liksom. Så tänker jag i alla fall. Det som ska in måste ju ut liksom. Men han vill behålla allt som kommer in och aldrig ska ut. Liksom. Bränsle och avgaser. Ja. Hur mycket bajsar du då? Ja, tre gånger om dagen i alla fall. Ja. Rejäla laddningar då? Ja, jag brukar inte samla upp och mäta dem. Mellanspola tre gånger. Nej, fy fan. Så illa är det inte. Så här är det för Nedsmin. Jag bara bajsar en gång eller någon. Ja. Ja. Han får mellanspola i jävla. Bajsar badkaret eller någonting. Ja, precis. Och till och med då får han ångest. Ja. Ja, det är inte lätt. Ja, men det ska bli kul att se hur det går den här tävlingen. Ja. Ja, men då får du lycka till. Du får fortsätta jobbet nu då. Så, jajamän. Så hörs vi och ses vi. Det var kul att prata med er. Har du en sista hälsning till Nedsmin och Mehmet här nu då? Ja, alltså ta med er blöja alltså. Det kommer behövas. Ja. Ja. Ja, men det är klockrent. Du får lycka till så hörs vi av. Ja, det är så. Ha det gott. Ha det gott. Ha det gott då. Hej. Hej, hej. Max Styrka Radio. Och där har vi lagt på luren. Och hälften av våra lyssnare fick tinnitus. Ja, det bjuder vi på. Tar inte extra för. Nej. Ja. Det var ju kul att köta med Stålberg. Ja, ja, han är för jävla skön. Ja. Får vi se om han kan ro detta i land då. Ja, det spörs. Mm. Vad tror du då? Ja, det är så... Mm. Det vore ju gött att höra vad någon av de andra säger med. Ska vi ringa upp någon av dem? Ja, vi gör det. Ska vi ringa Mehmet? Vi gör det. Vi gör det. Vi ringer här, så vi ser. Han har också så här. Nej, det var inte så långt. Han kommer här. Ja. Max Styrka Radio. Så där, då har vi ringt upp Mehmet. Yes. Tjena. Tjena, tjena. Välkommen till Max Styrka Radio igen. Tack snälla. Tack. Har du slått ditt personbästa i den gamla Yarisen än? Jag har sålt den faktiskt. Har du sålt den? Ja, jag fick bli en annan bil så att ja, den fick inte längre. Vad blev det istället då? Det fick bli en Golf. Ja, hur fort har du kört med den då? Lagligt. Ja. Jag vet inte, alltså 199 har jag gjort, men inte mer, det är fartspärr på skiten. Jaha. Du låg där en timme och det gick inte över det. Vad sa du? Ja, du låg där en timme på 199 och det gick inte över. Nej, det gick inte över. Jag försökte verkligen krama ut allt, men det gick inte. Nej, jävla tyska alltså. Ja, fy fan. Jaha, du ska ju möta Andreas Stålberg nu och Nedsmin här på lördag, imorgon. Ja, de där två tjockisarna. Ja. Hur känns det nu då? Tror du att du vinner detta? Alltså, ja, jag vet inte. Jag har en inställning på att jag ska vinna skiten. Ja. Och så visst, de är stora och starka och så. Det är ingen snack om saker. Men de vet inte vem de jävla som är där. Så jävla gött här.
Men nu vi ringde upp Andreas här precis innan. Och då sa han att det kommer bli reps på 300. Ja. Hur många reps gör du? Alltså jag har ju gjort en trea, eller jag har gjort en trea utan bälte. Så jag har gjort en femma med bälte. Så att ja, jag har fem plus i mig. Och det är alltså, ni kommer köra utan böjdräkter och sånt där? Ja, det är bara bälte och knäskydd. Mm. Och hjälm? För Andreas, ja, inte för mig. Och Letsmin. Ja, så då gör du så här en 20 stycken då i alla fall? Nej, inte 20 kanske, men jag kommer ha en inställning. Alltså jag kommer ha inställning på att göra mer än dem i alla fall. Ja. Tittar man på Letsmin, han är rund och tjock. Visst, han är söt, men Andreas, ja, han tror att han är stark, men ja, han är också ganska stor, men inte lika tjock då. Men tycker du Nedsmin är söt? Ja, när han tar det i är han söt. Ja. Ja. Men hur ställer du till de här videorna som de är? Det börjar med pappmuggar som är era bilder på, och det är ju de här bollarna med era bilder på som sparkas iväg, och nu var det visst någon till här som kom upp med ett pissoar. Ja, fy fan. Alltså, kreativa, det är de i alla fall. Ja. Ja, den talangen har de, men ja, jag vet inte. När jag kommer till benböj, jag vet inte fan. Men vad väger du idag? Just nu väger jag strax under 120 typ. Mm. Alltså 119. Jag pendlar mellan 118 och 19. Ja, för du vann ju SM-guld här som sista året som junior med ju, minus 120. Jajamän, det stämmer. Stort grattis till det. Tack snälla, tack så mycket. Ja, grattis. Det var imponerande. Det var gött att få avsluta juniortiden med det ju. Ja, det känns skönt faktiskt. Det känns bra faktiskt. Det var ju Sundsvall, det var en jävla bit att åka. Ja. Men det var värt det, tyckte jag. Ja. Vad gjorde du för serie? Jag gjorde 270 böj, 180 bänk och 310 mark. Så 760 totalen. Men så då sparar du ordentligt då i böjen? Ja, jag försökte spara så mycket som möjligt. Eftersom att jag ska ju köra mot Nedsmin Andreas. Det är lite viktigare än SM-guld då? För mig är det där. För det här är ju ändå, det här är ju ändå grabbar som jag har följt, framförallt Andreas, sen flera år tillbaka. Ja. Eftersom de sysslar med strongman och så. Ja. Och det känns ju kul att få kunna köra ihop med dem ju. Ja. Men när ska du börja med strongman då? Ja, det, jag vet inte. Jag vill bli klar med styrkelyft först, så får vi se om jag ger mig in på den branschen. Ja. När blir du färdig med det då? Jag vet inte. Om några år. Något år kanske. När du tar världsrekordet i knäböj? Ja, kanske. Jag vet inte. Jag har inte några långsiktiga mål så just nu. Utan jag tar en sak i taget. Mm. Så vi får se vart jag hamnar helt enkelt. Ja. Hur känner du i kroppen nu? Är du sliten? Ja, jag känner mig lite mör och så, men jag ska försöka vila så mycket som möjligt inför lördagen och sådär och så. Mm. Och käka upp det ordentligt med? Ja. Mycket sås. Ja, jo, men det blir nog en hel del mat och så för att lägga på sig lite vikt. Ja. Även om jag går upp ett par kilo så är jag ju hårdare än dem i alla fall. De ser ut som två mysoxar. Lite barbapappa så, eller? Ja. Ja. Men det är ju bara att du springer ner till Omme och plockar på dig alla hans grejer nere och trycker i. Ja, jo. Hans kosttillskott, hård träning. Så kommer vi försöka spöra dem jävlar. Ja. Fan. Om du får tippa nu då, vem vinner, vem kommer sist? Alltså, helt ärligt, Nedsmin, han är en grym böjare. Jag har sett hans knäböj och så.
Han har bra böjstyrka och så. Andreas också är jävligt grym. Men jag vet inte. Alltså det, jag tror det kommer bli ganska jämnt. Men om jag fick välja någon så tror jag det blir Nate Smith faktiskt. Mm. Så. Om jag inte får välja mig själv då. Ja, det får du. Det är helt okej. Ja, men då är det jag. Ja, såklart. Och sen kommer Stålberg sist då. Ja, han kommer sist. Ja, vi får se hur det blir. Ja. Ja, vi får se. Det ska bli spännande. Ja. Det ska bli spännande där. Ja. Ja, men kul. Vi kommer sitta framför datorn eller framför Instagram eller vad det nu blir. Och kolla, heja lite på er. Mm. Ja, det är kul det här. Ja, och sen kommer vi lägga upp filmen sen på Max Styrka. Så det blir kul. Ja. Ja, det ska bli spännande där. Får vi se. Ja. Jajamän. Men har du någon hälsning till de här pojkarna nu då? Innan vi avslutar. Ja, ät inte för mycket glass. Annars kommer ni inte komma ner. För era magar är i vägen. Eller magar. Magar. Flera stycken magar. Ja, fy fan. Usch. Ja, du får lycka till nu på tävlingen här. Så ses vi och hörs vi. Det gör vi, tack snälla. Ha det jättebra. Ha det gott. Tack tillsammans. Hej hej. Hej. Max Styrka Radio. Och där la vi på Mehmet. Snälla någon vad du slår. Ja, telefonen är tung jag vet. Den gamla Cobra-telefonen. Ja. Ja, men det var intressant. Ja, vad kul. Höra se, lite. Se vem som kommer vinna nu då. Ja, det är olidligt spännande det här. Ja, jag tycker det. Ja. Vem sätter du dina pengar på? Oh. Efter de här inside information så ja, det är oklart. Ja. Jag är ju ingen bettare så att jag... Men skulle jag sätta pengar rent teoretiskt... Forsmark. Alltså Forsmark. Då hade vi ju skattat för dem. Ja, ja. Alltså så det har varit gått via sådana här spelbolag och Svenska Spel och allt i sin ordning då. Så ja, det här... Ja, inte fan. Nu är det ju... Var det för reps med? Mm. Ja. Ja. Mm. Mehmet är ju mer... Vad säger man? Max... Ja, engångslyftare. Ja, precis. Ja. Specialiserad på maxlyft. Och Nedsim tänker jag att han inte har samma flå som Stålberg. Så frågan är om inte Stålberg tar det här. Mm. Ja. Han har nog... Ja. Mm-hmm. Det blir kul. Ja, det är spännande att se. Jag får väl satsa mina pengar på... Ska jag ta på såsbuken? Nedsimin. Ja, kör på det. Ja. Enligt vad Andreas Stålberg säger då, Forsmark. Ja. Jag skulle aldrig kalla honom för det. Nej, nej, nej. Usch. Ja. Fruktansvärt stark alla tre. Ja, något sinnes. Det blir kul. Tror du Mehmet kommer att bli strongman sen då? Jag tror det. Du tror det? Han går över från styrkelyftarna. Till den riktiga sporten. Ja. Ja. Fast nu är ju styrklyft lika mycket riktig sport, ja, Forsmark. Ja, det är det. Såklart. Rent teoretiskt så skulle vi aldrig säga så. Nej. Forsmark. Nej, precis. Vi har fått mycket skit för att vi sa rent teoretiskt, minns du det? Ja, just det. Och men rent teoretiskt så säger vi inte så länge. Nej, Forsmark. Ja. Precis. Ja, men det blir kul. Ja. Jag tycker vi ska dra ihop någon tävling med sen. Ja. Kör någonting som vi är bäst på. Finns det något sånt? Du kan vinna, dricka sås. Du kan vinna chipstutte SM. Och du äter sås SM. Åh, mycket sås. Jag gjorde sån jävla mustig brunsås nu här i helgen. Nähä. Ja, något sinnes i söndags. Åh. Det var så jag bara kunde ta, du vet, en sån här stor slev du har för att få soppa, en soppslev. Ja. En sån bara så här, bara kunde så dricka järnet. Man ska ha sån här tjockt sugrör, du vet. Åh. Och sen bara vet, suga upp hela grytan. Ska du få ha milkshake? Nej tack, jag vill ha min brunsås. Såsmilkshake. Såsshake. Så alla som går omkring med så här shakes och grejer efter passet på gymmet med gain eller prott eller sån här skit, jag bara står där med en shake med brunsås. Är det effektivt? Ja, åt sinnes. Får man en sån kagge som du har då? Och kagge? Ja, du har ju ordentlig såskagge. Nej, jag har fan mer magrut än du har, jävla chipstutte. Tyst med dig. Jag tänkte på det här, du har så mycket chipstutte så har snart större bröst än din fästmö. Nej, det går inte att ha.
Nej, det är... Nej, men jag har ju fått mina patter på grund av idel bänkpressande. Ja, just det. Ja. Att ha stora patter som är feta som magligt som är smal. Jag är tyst med det. Men hur har du fått din kagge då? Är det mycket sås? Det... För det kan ju inte vara så att du äter bullar, det går inte. Nej, glutenfria bullar. Glutenfria. Mycket smör. Smörbullar istället. Ja. Chokladbullar. Men vi kan göra så, vi kan ställa oss... med samma förutsättningar på gymmet någon dag. Du och jag. Mm. Och så klipper vi en bild vid samma spegel, samma ljus. Mm. Med bara överkropp så kan våra lyssnare få avgöra vem som har hashtag mest magrutor än Andreas. Fast jag gillar ju inte att strippa så som du gör. Nej, men det är bara du och jag då. Tyst med dig. Ja, men vadå, hur ska andra kunna se det då? Ja, vi tar en bild sen. Får vi massa stalkers efter oss. Ja, och så smörjer vi in oss med olivolja och grejer. Mm. Och så har vi så här små poseringsbyxor då. Oh. Kan jag fråga Johnny Hansson då? Han kan låna ut sina. Ja, just det. Han har det. Oh. Ja, nu börjar vi närma oss jubileumsavsnittet. Ja! Nummer 3 siffrigt. Ja. Så gott. Åh, så gott det. 100 avsnitt. Ja. Har vi tjötat. Ja. Många avsnitt. Ja, fatta gott ju. Vad ska vi hitta på då? Ska vi ha någon tävling för lyssnarna? Tycker jag. Ska vi designa någon? Får vi se. Ja. Vi kör det. Vi får återkomma till nästa program då. Får vi se vad vi hittar på. Sen har vi bollat lite idéer om vi skulle köra en live-podd då. Och sådär. Så att folk kan... alltså man spelar in det samtidigt via YouTube eller någonting. Ja. Men vi får se om det är tekniskt möjligt för oss. Och sen finns vi även på Spotify nu. Ja, det gör vi. Ja. Det är gott. Riktigt gott. Ja. Och så har vi ju så ni kan köpa kläder och vattenflaskor och kepsar och grejer på Maxstyrka nu. Precis, en liten butik. Ja, starkare Andreas och Maxstyrka och... Ja. Ja. Du sa ju att du hade stängt av din mobil. Ja, jag satte ju på mitt ljud igen. Ja, det så var dum bara är du. Blocket annons här. Usch, så dum du är. Ja. Ska vi vrida ihop säcken? Vi knyter ihop säcken. Då ska du ha tack för att du var här i ditt egna hus. Ja, tack så mycket för att jag fick komma till mitt eget hus. Ja, varsågod. Tack. Och tack till Stålberg då. Framförallt Stålberg. Ja, och tack till gymkompaniet.se. Som är våran sponsor. Ja, våran trogna sponsor. Jajamän, gymkompaniet.se. Jajamän. De har allt ni behöver. Plus moms. Ja. Har ni företag så är det exklusiv moms. Mm. X-moms. Antar. Ja. X-moms för detta moms. Ja, precis. Ja. Stort tack till er som har lyssnat med. Mm. Och tack till dig, Andreas. Ja, det är... tack. Jag vet inte om du sa det innan. Ja, men jag säger det igen. Tack. Ja. Tack, tack. Nu ska vi se här. Tjejer! Kom! Nu ska vi hämta mina barn här. För de har en hälsning här också. Jaha. Mm. Och då ställer jag frågan till dig, Emilia. Emilia, hon är 7 år. Hur stark är du? Och så frågar jag Anna som ska bli 5 här i september. Hur stark är du? Starkare än Andreas. Nej. Ja. Det är bra. Det var bara det jag ville. Ja, ha det så bra. Vi ses och hörs. Ta hand om den. Ses nästa vecka. Hörs nästa vecka. Hörs nästa vecka. Ha det bra. Ha det gott. Ses och hörs. Hej. Du. Styrka Radio. Ni har lyssnat på Max Styrka. Mehmet och Nedsmin. Jag kommer att krossa er. Vi ses på lördag. Ni har lyssnat på Max Styrka Radio. Vi får väl se vem som krossar vem.